Hallå folk, välkomna tillbaka till Let's Play Legend of Zelda A Link to the Past. Och vi är inne i Ganon's Tower. Och vilket blir, om man ser det så, vårt sista tempel i det här spelet faktiskt. Och nej, detta kommer inte att vara sista avsnittet i serien, utan vi har, alltså efter denna, så om jag räknar rätt, så har vi bara ett avsnitt kvar sen efter det. Och det kommer bli nice, tror jag. Så nu ska vi, jag tänkte bara vi kör själva det här templet. Och ja, bara kör och sen så kör vi vidare på nästa, som är sista i så fall. I bakgrunden så, jag vet inte riktigt, jag tror inte det hörs. Så kanske det låter några dumpanden. Och anledningen till att jag gör det är för att mina föräldrar håller på med altanen och fixar, vi ska byta tak nämligen. Så att de håller på att riva upp några saker där. Så att men jag tror inte det ska höras faktiskt alls så mycket. Jag har stängd dörr och ja. Så att det borde inte höras. Oj. Men hallå, ska jag in hit? Jag ska bara kolla. Okej, vi har två fairies, det är nice. Då ska vi se. Det här är inte så jättelångt. Men jag hoppas att jag på någorlunda liksom har ganska bra koll på Ganon's Tower. Ska vi se, jag tror det är höger. Och höger. Det var fel. Vänster. Och sen här. Och sen så går vi vidare. Så ja, it's all coming back to me. Så jag har ingen aning faktiskt riktigt hur lång den här videon kommer bli. Jag skulle nog tippa på att den inte är så överdrivet lång. Vi har ju fixat alla våra uppgraderingar och allting. Ingenting annat vi kommer att liksom skaffa och så. Så att det är ganska nice. Det här stället är tanken att man ska egentligen tända eld på den där facklan där borta. Oj, nu är det fel. Vi går tillbaka. Jag ska visa ett trick nämligen så man kan klara detta rummet mycket snabbare. Det kändes inte så jätteproffsigt när jag inte gjorde så som man skulle göra. Tanken är att man ska tända eld på den, så ser man en hemlig gång som man ska gå på egentligen. Men om man kan göra så här och sen så vänta, va? Det där var konstigt. Jag har aldrig kunnat göra så där innan. Eller har de fixat det i Game Boy Advance-versionen? Nej, jag har för mig att jag har gjort detta på Game Boy Advance-versionen innan. Konst. Säg inte att jag måste göra liksom detta legit. Jag måste göra det legit. Vad är detta? På Super Nintendo i alla fall så kan man studsa mot de där krukorna. Så man studsar över till andra sidan. Så man behöver inte göra själva den här. Så att det var lite pinsamt. Jag är ganska säker på att jag har gjort det nämligen på Game Boy Advance-versionen. Men här ser ni i alla fall att man ska gå den här vägen. Och det är inte is, man kan lätt tro det annars. Men boop. Och så går man. Så. Ska vi se, just det här ska vi spränga till höger. Kan ta den här fairyn också. Nice. Och vi har 10 pilar. Spräng. Och vi kommer ta hela Ganon's Tower i en video. Jag känner att jag klarar det faktiskt. För man, det är i stort sett två stycken avdelningar av Ganon's Tower. Så nu kommer vi få möta om vissa bossar. Men som ni ser så är ju faktiskt det mycket lättare nu. Nu när vi är lite starkare, vi har starkare pilar och sådana saker. Så här har vi Big Key. Jag tror att de andra
ja, inte jättemycket viktiga saker, men en bil av bomber fyller vi på med. Vi kommer att möta även Len Molas och Moldorm igen. Men återigen där så, det är ingenting som är jättenödvändigt. Eller, nödvändigt, klart det är nödvändigt, men det är inte jättesvårt tänkte jag säga. Det är någonting som stör mig när jag spelar och ska prata samtidigt. Alltså. Jag säger alltid fel saker. Men där fick vi i alla fall itemet för det här templet, och det är den red mail, alltså så vi skadas ännu mindre. Men nu har vi gjort första avdelningen måste säga, av det här templet, så nu ska vi vidare. Jag tycker att den här avdelningen, alltså jag tyckte faktiskt att den här var väldigt mycket jobbigare förut när jag spelade detta första gången. Men jag, nu när jag har fairies och sånt där så tror jag att det ska gå ganska hyfsat snabbt. Måste slå på den igen. Ja, jag fastnade lite så bra. Oj, fastnade igen. Så vi ska hitåt. Putta på det här blocket. Ja, precis. Så bara fortsätter vi. Här ska vi ta pilarna. Oj, tog fel knapp. Återkommande tema för den här Let's Playen faktiskt. Fel knapp. Ja, sätt mig igen i den också. Så. Ja, vad har jag att säga egentligen? Jag har faktiskt ingenting att säga egentligen så. Jag var lite såhär först bara, ska jag verkligen spela in resten, ja. Är jag verkligen sugen på att spela in, ja. Sen bara, jag gör det faktiskt. För att, med tanke på att jag vill ju helst ha allting inspelat innan jag lägger upp att. Så kände jag att jag behöver nog faktiskt få det här färdigt. Ganska så snart. För det här ska komma upp nu här senare på veckan. Oj. Så. Men det ser ut som att jag skulle kunna fullfölja den planen. Så. Det blir nog ganska nice. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den här serien. Wow. Just det, jag måste ta lite lugnt här. Men seriöst. Jag menar, visst, jag har spelat den inte bäst redan på min kanal, men är det inte någonting speciellt där här för mig? Så var det jag tänkte nämligen innan att jag skulle gjort, men det gick tydligen inte att göra det. Okej, jag ska kolla vad som finns här. Det var fairies var det. Ganska så onödigt. Måste jag nog hookshotta oss över. Ja. Fortsätter vi. Nu kommer sån här. Alltså, det här kommer låta väldigt pinsamt egentligen. Men jag hade faktiskt ett namn för de där dinosaurierna, om man säger. Förut. Och fråga mig verkligen inte varför. För jag tror inte jag har någon riktigt bra förklaring. Men jag tänkte att de, alltså de blåa där, den stilen de hade, de tyckte jag passade namnet Roger. Så ja, fråga mig inte riktigt hur jag fick namnet Roger. Jag vet inte vad jag ska svara, det är nästan pinsamt nu. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag vet inte riktigt. Det var så att jag snackade med en annan snubbe som hette Alfredo. Och jag kommer inte riktigt ihåg exakt vad det var som vi snackade om. Men jag vet att han snackade om ett speciellt användarnamn som han hade sett på något spel, tror jag. Var det inte Morikat? Nej, det var inte Morikat väl? Jo, nej.
det var inte alls det. Skitsamma. Det användarnamnet hette Rullstolsråge. Och ett annat som han har hittat hette Snuspatrik. Jag har ingen aning om det var att jag spelade eller inte, det passade någonting samtidigt som han sa de här namnen. Jag tyckte bara det lät komiskt eller någonting, sen bara fastnade. Okej, jag tror jag har vägen ganska så hyfsat bra i huvudet här. Nej. Kom tillbaka. Så. Okej, det gick ganska bra ändå. Så vi har mött i alla fall Lan Molas. Och... wow. Vi skiter i dem där. De är inte jättenödvändiga att döda. Så att det finns ingen riktig logik på varför jag kallar dem för råge. Riktigt. Jag tror inte riktigt det finns någon riktig koppling till det, utan det var bara att jag tyckte väl på något sätt att de såg ut som en råge. Men... ingen aning. Springa på kanten trodde jag att jag kunde göra. Kunde jag inte, nej. Eller vänta, var att jag bara gick så här och sen så slog de. Ta tillbaka det med. Snälla, gör inte som jag gör. Så gör vi istället. Spring bara förbi dem på andra sidan. Det här rummet tycker jag är jobbigt. Jag har lite svårt med sån här... där är det såna här lampor som vi ska tända. Typiskt. Vi tar lampan faktiskt. Jag vet att jag har fyllt, eller vad heter det? Den bättre magimätaren, men av någon anledning så tycker jag att... vi gör så här. Vi tar... oh, nice. Klara. Vad händer? kan man göra... nej. Jag behöver inte slösa mer. Kan man göra så här? Nej. Så, menar jag. Så utifall att det skulle träffa någonting. Så. Just det. Det blir lite tyst här bara, men så ska man göra. Jag höll på att glömma lite vad man skulle göra. Just det. Finns det inte två nycklar i det här rummet? För att jag har sett det någonstans. Eller tänker jag fel nu förresten? Jag tänker nog på något annat. Men jag får med att det fanns en här bland taggarna, men jag tror jag tänker på något annat tempel eller någonting. Just det, här ska man kasta en bomb, tror jag. Så ska man stå typ i mitten, tror jag. Yes, skulle man. Och ta lite skada också. För varför inte? Finns en sån där. Nej! Kom igen då. Tack. Ska vi se i kistan här. Ja, precis. Finns lite hjärtan. Magi. Seriöst. Så. Här har vi Moldorm också. En träff. Två träffar. Mycket lättare än när vi mötte honom första gången. Vilket var 6 träffar. Ska vi se, nu ska vi hookshotta oss över till kistan. Det finns inte så mycket där, det finns rupees, men... här kan man faktiskt glitcha, så som jag gjorde nu. Alltså, man glitchar rakt igenom blocket. Medan man puttar på den. Det är lite cool. Inte mycket, liksom... inte game-breaking kanske precis, men ändå kul att göra. Så nu är vi faktiskt utanför Aghanims rum. Eller Aghanim.
Så att det man ska göra nu är att vi ska slå tillbaka de här, precis som vi gjorde första gången. Fast vi misslyckades ganska så grovt. Ah, seriöst, vad gör jag? Vad håller jag på med? Alltså seriöst, vad håller jag på med? Alltså, ja. Så ska man göra, fast... jag ska ta lite lugnt faktiskt. Jag har fairies, men det hade varit lite skönt att kunna behålla alla dem. Till sista bossen. Ah, seriöst. Värst för kass jag är på den här nu. Så. Jag får kanske liksom fokusera... en i taget här. Men, vad står du vill kasta ut såna hela tiden? Alltså jag fattar inte riktigt varför jag missar de andra skotten. Okej, bara ta det lugnt nu. Ahaha. Jag tog inte alls det lugnt. Vi får se hur jag... Ah, ja, vi klarar honom i alla fall där. Men det hade ju varit lite skönt egentligen om jag hade gjort om. Alltså, fått grinda eller få lite nya rupees och sånt, men... Det får jag inte göra nämligen. Hur ska vi pausa detta nu? Vet ni en sak? Nej, oh nice, vi fick komma hit i alla fall. Tack. För annars har jag för mig superintentionen, så jag tror de släpper ner en rakt i hålet eller någonting. Nice. Nej, jag kanske har fel. Men jag tror att vi avslutar avsnittet här, så nästa avsnitt kommer att bli sista avsnittet. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej då.